tiden är kommen för ytterligare ett litet experiment. Med mig här idag har jag då Kataleja, som är då vår alldeles egna lilla sjuåring. Och finns det någon butik som Kataleja fullkomligt älskar här i världen? Vad är det för butik? Det är Normal. Normal, en butik som jag har uppfattat som blivit väldigt populär på senaste tiden, bland annat TikTok och sociala medier. Så jag känner att idag ska vi då helt enkelt ta reda på vad köper en sjuåring när hon då får 1000 kronor och helt enkelt köpa precis vad du vill. Ja! Här har du då 1000 kronor, Kataleja. Ja. Vad är tanken? Vad har du liksom, vad för sig går i din hjärna? Jag vet inte vad jag tänker, och kanske typ köpa en dricka och sockervadd och... Dricka, sockervadd? Och smink och ansiktsmask och... Vad skulle du säga, Esa? Smink. Smink, ja, smink vet jag att hon kommer köpa. Och ni som undrar här, Kataleja, hon har någonting här. Det är så här att idag hade ni bokstavsfest på skolan. Så lilla Kataleja här, vad var du utklädd till? Till en citron. Till en citron? Ja, för det fanns ingenting mer som började med C. Nej, det är lite svårt. Katalejas namn börjar då med C, Kataleja. Och man skulle klä ut sig till någonting som är med första bokstaven i sitt namn. Och då fick du helt enkelt bli citron. Ja. Men nu ska vi inte sura över det, för nu ska vi shoppa. Ja! Är du taggad? Ja. Ja, mycket taggad. Och sen så sa vi även det, att till alla ni som undrar, vi kommer att göra en exakt likadan med Jason video, 1000 kronor, fast en 10-åring. Fast kanske inte just på Normal, eller vill du på Normal? Nej, Dollarstore tror jag. Dollarstore. Det har bra saker. Ja, och det ni tittare kan göra, vill ni se det, så tumma upp för nu, Kataleja. Det är dags att börja shoppa. Shopping! Shopping, jag tror att du kommer behöva en sån där. Ja. Absolut har jag en sån. 100% att du behöver en sån där. Jag kommer köpa upp halva butiken. Halva butiken? Okej, ska mamma gå med den där? Mamma kan ju hålla lite koll på vad allting kostar. Mm. Okay. Då börjar vi då. Det här är mask. Hårmask? Ja. Det är nog bra. Här ska jag köpa. Okej. Vad är det för någonting då? Jag måste bara kolla vad den kostar då. Pink glitter hair mask. Ooh. Ha. Vad är det där för någonting då? Salskita till Jason. Och till Jason, vad snäll du är. Det är vanligtvis alltid Jason som brukar köpa till Kataleja massa saker. Men det här var billigt. 12 kronor. Ja. Det var riktigt bra pris. Okej. Okay. Jag har också en annan sak som jag vill köpa. Jag tänker på mystery bags. Mystery bags? Kolla där uppe. Ooh, det finns massa mystery bags. Kataleja brukar köpa det här. Ja. Vad får man i mystery bags då? Man får typ hårmask, ansiktsmasker och ibland så får man... Blandade mystery box i stort sett. Ja, blandade. Vad spännande, vad var hon uppe i då? 46 kronor. Oj, 46 kronor. Vi har lite att köra då, Kataleja. Vad är det här? Handlotion. Det här är handsmör. Handkräm. Handkräm, hand butter. Kostar 26 kronor. Tror du pappa skulle behöva såna? Jag känner för jag är en huddoktor. Ja, du är en huddoktor. Behöver jag ha såna? Nej. Nej, har jag mjuka händer? Ja. Jaha. Oh, är det sån här du brukar ta, Dorran? Ja. Det är så sjukt snuskigt. Dorran brukar ta på sig såna här. Och när man gör det, efter några dagar så trillar halva foten av typ. Asvidrigt, men man ska få lena fötter. Den här tänker jag ha. Vad är det för någonting då? Hand butter. Okej. Okay. Ja. Den kostar 26 kronor, mamma. Här är jag lite min favorit. Din favorit, Hilla? Ja. Okej. Okay. Ja, jag har lite den känslan också. Kolla nagellacken. Kan inte du ta och berätta vad hon sa i morse? Hon skällde på dig, Kataleja. Ja, hon sa att jag får absolut inte säga vad hon ska köpa. Det var stenhårt i morse. Jag brukar ju få henne att köpa saker som jag vill ha. Du är inte dum. Till slut så kommer du att vilja få sakerna då. För du använder mig som din köpare åt dig. Ja, men vad vill du ha då? Om du får välja, typ, alltså, du får i stort sett välja vad du vill i hela butiken liksom. Vad vill du? Wow. Palett. Eller råd. Vad är det här? Ta den och kolla. Be kind. Wow. Och den här. Köp. Vill du ha en sån? Ja. Måste man ta en som inte. Ja, den kostar 115 kronor. Den här var stängd.
115 kronor. Är det 100 så länge? Ja. Vad går hon upp i då? 187. Ja, du har typ 813 kronor kvar, Katalina. Men Katalina, du går lite vilse. Man måste gå, det är som en labyrint. Kolla Katalina, kom! Ja, alltså Katalina, morsan vet ju vad Katalina vill ha för någonting. De var kul. Oj. Köp godin. Ja, 39 kronor. Ser du vad jag ser här på mig? Mystery bag. Jason hittar något. Vad hittar du nu då? Lös magler. This is Jesus heaven. Vad sa du? This is heaven. Heaven? Är det himmelriket? Ja. Flytta lite på mig. Så. Jaha, vad har vi här då? Ska du börja göra naglar? Ja, för jag har börjat med det. Inte göra naglar, men köra. Ja, men köpa färdiga naglar som du sätter på. Vad kostar den då? 48? Ja, 48 kronor. Dags att gå till andra hållet. Okej, okay, okej. Okay. Jason, du vill inte ha lite lös naglar? Man vet aldrig. Jag kan ta två. Gelivatten. Som kan ta bort smink. Removes makeup, ja. Är det en sån? Köp i korgen. Ja. Det här kommer bli gott för mig. Här har du såna här, om du ska ta bort till den där. Så pads. Kostar 14 kronor ändå. Sätt i korgen. Sätt i korgen. Du är inte ens halvvägs än, Katalina. 333 kronor. Pengarna ska slås igen snabbt här. Jag undrar vad de har mysteryboxarna där uppe för. Jag vet inte. De syns. Vad är det här? Min taul. Det här är som en liten handduk. Som man stoppar in i lite vatten så löses det upp och så blir det en handduk. Sådana har du sett på TikTok. Ja, som är typ, de är såhär 30x30 centimeter. Det här tvålen vill ju du ha. Nej. Kolla. Det är trolls då. Mm. Färs. Ja, kolla, den låter. Fast en gång så köpte jag en sån, fast det var med Baby Shark, men nej. Nej. Där, då slipper du så här göra hand, med handdukar själv. Vad kostar den? Den kostar 25. Tog den här tal? Ja. Nej, inte den här talen. I must need ansiktsmask. Ansiktsmasker? I must. Ser du någon speciell du vill ha? Jag tänker väl... Do not talk to me. Donut. Fattar du? Do not talk to me. Donut. Put talk in to the me. Cart. 18 kronor. Ja. Alltså jag har köpt mycket. Ja, du har köpt ganska mycket och du är en, handlat för en tredjedel av pengarna ungefär. De har ju lite gaming-saker här med, Esa. Jag tror de har lite mer på... På Dollar Store. Kolla här då, Katalina. Här har han en sticky animal. 20 kronor som man kastar på väggen. Som fastnar. Var den rolig? Jag köpte den. Ja, köp den. 20 kronor. Den kostar också 20 kronor fast det är suddigum. Suddigum. 20 kronor. Ja. Put in the cart. Put in the cart. Discolampa till ditt rum. 178 kronor. Nej, fast det fanns typ inte. Jag tror att den här är lite slitande. Ja, men här finns den som är inte skadad. Vill du ha den? Den här kommer du kunna ha disco inne på rummet. Jag bara, Casanova Nova. Du är uppe i 594 kronor, Katalina. Och jag tänker som så här. Du ska ju köpa en eller flera stycken mystery bags. Vi kan öppna upp dem hemma. Så får du visa tittarna vad du fick i dina mystery bags. Det blir bra. Ja. Men jag vet inte, de kanske är lite dyra. Ska vi gå och kolla på hur mycket de kostar? Ja. Så kan vi alltid gå tillbaka om det så. De kostar då 100 kronor styck, Katalina. Så hur många vill du ha? Tre stycken, okej. Okay. Lägg på 98, 98, 98. Vad är det då? 300 kan du skriva, runda upp. Ska jag bara ta tre eller? Ja. Ska du peka på några speciella? Är det en? Mm. Ja, det står på. Hushåll, picknick. Födelsedag, vad vill du ha? Födelsedag. Födelsedag. Två. Skönhet finns med. Ja, den måste man. Skönhet också. Skönhet längst in, högst upp. Oh, den var tung. Oh, den här var riktigt tung. Riktigt tung. Där.
kul, Katalea. Shit alltså. Ja, det här kommer bli roligt och spännande att se vad du får. Hur mycket har du? 894 kronor. Okej, du har en 100-lapp kvar, Kitty. Och vi har godiset här på slutet. Hur mycket kostar en sån här? 20 kronor. Vad ska det där, Katalea, vad jag ser för 61 kronor? Reese's Peanut Butter, den du älskar. Du har råd med den också om du vill. Ja, jag tar båda. Okej, 20 plus 61. Var det bra sådär? Ja, det var bra så. Då ska vi se, 1190 blir det där. Någonstans där, slog det lite slint. Jag hade ju med mig min så här ekonomiansvariga här, som var ansvarig för att knappa in allting. Men slutsumman hamnade på 1190 kronor. Sorry! Ja, Katalea tycker inte vi behöver be om ursäkt i alla fall. Men i alla fall 1100 kronor. Känner du dig nöjd? Ja. Ja, du känner riktigt nöjd. Alltså det har varit ganska mycket saker. Mamma håller två påsar, jag håller en stor. Men... Och Jason kommer att få 1190 också, så du inte... Ja, ja, ja. Det där, det vi löser ska alltid vara jämnt mellan barnen, men... Nu har vi dock skönhet, hushåll eller födelsedag. Vilken vill du börja med? Födelsedag, den har vi längst bort. Då ska vi se då. Ja. Det här kostar då 98 kronor, men mystery boxes brukar ju vanligtvis vara så att man får för lite större summa mot vad man betalar, i alla fall på normalt. Vi gör så här, stoppar ner den där, så ser du. Oh, ja, du kan bara riva upp hela påsen. Nej, men hon vill ju ta ut en sak i taget. Ja. Vad har vi då? Oh, jag fick lite strass och lite typ till tårta. Åh, oh, wow, vad häftigt. Den kan man ha på din kalas. En sån här unicorn cut-grejer till tårta. Åh, oh, fin. Och här var så här presentsnör i guld. Ja. Så då vill jag den här. Det var 1000. Födelsedagsljus. Candles. Ja. Det här är det är cupcakes kit. Cupcake kit. Jaha, ser lite halloweenigt ut. Det är dödskallar på. Oh. Wow. Sen har vi... Bestickset i trä. vad roligt. Du har alltid önskat dig bestickset i trä. Nej. Och så har vi då tallrikar. Ja, det här blir ändå bra måndag. Ja, till din kalas. Vad säger du om din första mystery box? Inte så himla bra, men de här tre var bra, men inte de. Nej. Ska vi kanske ta hushåll och så tar vi skönhet sist? Ja. Lite... Och sådana här kniv-tejbond. Ja, alltså det här är fler såna här bestick i... Jag fattar inte varför ni skulle ta en hus. Nej, jag vet inte. Men det, de gjorde björk, Katalea. Yay! Sen fick jag det här igen. Samma sak igen. Fast det var olika kategorier på Mr. Boxen. Det var lite besvikelse. Oj! Vad är det för något? Det är tallrikar i trä. Typ om man kanske gör någon sån här glass. Men vad som där är ju bra för oss att ha när vi är ute och fiskar. Till vad? Och grilla fisk och äta som you know when we thrive. Ja, we ja. Are going to thrive. Ja, men det här var väl jättekul för en 7-åring att få. Wow! Ja? Du är så glad att du knappt kan hålla dig. Det här är Q-tips och bathroom labels. Ja, massa klistermärken man typ kan märka upp så man vet om vad som är i lådor och såna saker. Ja. Sen fick jag det här igen. En till sån där. Ja, bathroom label stickers. Och sen fick jag en till. En tredje. Sen fick jag sån här en unicorn regnbåge. Uh-huh. Men jag tror med den där kan man göra isbitar också. Man kan ju göra typ du kan ju stoppa in och göra godis allt möjligt och där, men du kan också göra isbitar som det är som unicorn rainbows. Ja, jag ska göra isbitar snart, men inte i videon. Nej, nej. Var det slut? Nej. Så fick vi papper. Wow. Alltså, vilken jäkla... Du har fått två tråkiga mystery boxes alltså. Och sen har vi fått de här milkbag. Nej. Va? Mjölkpåse. Nattmilkbag. Vad är det? Det ser ju ut som en sån här påse man, när man ska göra smör eller grädde, vet du, en sån här sil. Tror jag. Oh. Ja, det är ju för kärnmjölk. Ja. Oh, jättekul, men... Vi har den absolut sista, Katalea, och det är ju då skönhet. Det är den du hoppas på mest. Ja. Och så hoppas jag hitta mest roliga saker i den här då.
Shimmering Body Jelly. Gelatina Corporal Illuminadora. Okej? Okay. Så fick jag... Oh shit, vilka stora saker jag har fått. Jag har fått Dehydrating Can Shampoo. Vi har shampoo. Jaha, avokado och oliv. Smak tänkte jag säga, men lukt. Och det här var att lipped cream. Jaha. Lipid cream for dry skin. Är det någon sån här hud, hudkräm? Hudkräm, dags att se vad jag har fått innan. Och det här är high rise volume shampoo. Jaha. Ja, shampoo. Någon till shampoo fick du, okej. Okay. Ja. Den var väldigt tung den här påsen. Och det här är för slag... Hair cap! Hair cap! Yes, är det bra? Ja! Ja, vad säger vi morsan? Är hair cap bra eller? Jag har ingen aning. Hair cap är bra, hair mask och hair cap. Okej, hon har inte bättre koll än vad vi har alltså. Jaha, har vi något mer? Åh oh, shit, jag fick något stort. En necessär är det där? Den kan du ha smink i. En egen. Ja, sminkpåse. Ah, en alldeles egen sminknecessär. Den var fin, var den tom? Jag har bara ett papper inuti. Öppnar en annan. Vad är det här för slags... Firming body mask. En kroppsmask typ. Det där är ändå kanske bra att använda. Kanske. Så fick jag det här... Fick inget smink? Nej! Vänta, det här är makeup eller det är pink mascara. Makeup Academy. Moa Intense Color Mascara Pink. Ska du öppna morsan? Fan vad tung den var. Ta inte sönder en mask. Åh, du fick en storpack bre. Tre stycken mascara i. Superpigmented. Oh, men en kan jag få. Nej. Katalea. Ja. Det är rosa mascara. Exakt, jag hatar rosa. De är mina. Ja, men jag vill öppna en och titta. Jag gör det. Alltså, rosa mascara är ju asballt ju. Är det bra? Var den slut sen, eller? Kolla. Åh! Är det något sista? Är det slut? Och det här är för sensitive för handcream and asha blue seed. Ja, en till handkräm. Men alltså, jag skulle väl säga allt som allt mycket saker för 1000 kronor ändå. Väldigt mycket saker. Men du hade ju inte så jättemycket tur i dina mystery bags tyvärr. Ja, men det är ändå mycket att ta hand om här. Ja, mycket bra ändå. Mycket grejer ändå. Ja, ni kära vänner. Desimerar den här videon. I nästa video ska vi då helt enkelt gå ut med Jason. Ge honom 1000 kronor och helt enkelt ta reda på vad han ska köpa. Är ni taggade för den videon, smasha tummen upp-knappen. Så tar vi och säger då för någonting. Tling!